Är vi i en recession? Eh, någonstans är vi det, ja. Eh, vi ser ju den amerikanska ekonomin. Nu lyfter Fed att vi får betydligt svagare eh, konjunktur framåt. Riksbanken är också där. Marknaden har ju redan varit där. Så Egentligen väntar vi bara på att bekräftelse i siffrorna. Eh, och det är ju lite det som jag vill visa med den här grafen då, där vi ser eh, PMI för Taiwan, tillverkningsindustrin där då, som är eh, djupt förankrat i då försörjningskedjorna globalt och den kan ses som en ledande indikator på den globala konjunkturen. Så vi, vi ska eh, ner mer. Så det är lite som kanariefågel i, i kolgruvan? Ja och egentligen är det någonting som vi har pratat om, om ganska länge. Eh, sen förstärktes det i och med gårdagskvällens tal från Powell för han lyfter tydligare att de ser en försvagning och, Även fast marknaden har vetat det så har han inte riktigt sagt de orden. Så att som vi pratade om innan så har det funnits någon förhoppning om den här mjuka landningen. Liksom. Men den kommer då inte ske. Just det, och i grafen kan vi då bara för att det inte alltid är jättelätt att se att den gula linjen det är alltså globala manufacturing index och den som visar väldigt skarpt neråt den blå eller gröna kan vi väl nämna den, det är alltså Taiwan. Som ju, ja, den började ju lite innan till och med det globala kan man säga men sen har det gått väldigt skarpt neråt Är de så mycket för oss i någon form av konjunkturcykel? Men de ligger före eh, tydligt ett antal månader och det, det är ju samma här med USA ligger före eh, Europa på den delen också. Vi, de har redan sett försvagningarna men, och då, eh, kommer börja sänka räntan också tidigare än vad vi kommer göra. Okej, så det här på tillverkningsspåret. Så har vi ju räntorna såklart. Mm. Räntehöjningstakten har ju varit väldigt hög på sistone. Det här visar då som din um, rubrik säger att eh, själva höjningarna har, har saktat ner i alla fall. Ja, det här visar då hyrestakten egentligen då i, i bostadshyror. Ja, det var sådana <laughs> rents. Så okay. Exakt, precis. Eh, så, och, och den är ju en väldigt stor del av det, det så kallade shelterkost i inflationsmåttet i USA. Det är en tredjedel av det måttet. Eh, det är det här som man säger kommer att vara mer långvarigt och segdraget att komma ur. Eh, så man kan tolka den här bilden på två sätt. Antingen så ser man att det fortfarande är god tillväxt månad över månad. Eh, alltså väldigt negativt då så det håller uppe inflationen. Eh, men den positiva spinnen här är ju att se att tillväxttakten eh, minskar eh, senaste tiden här. Och det kan vi också då relatera till vad Powell pratade om igår som är lite oroväckande. Det är att han lyfte väldigt tydligt att de tittar bakåt 6, 3, 6 och 12 månader. Och det här stressar ju marknaden för att vi ser redan att många inflationsparametrar är på väg ner. Vi har antagligen sett toppen i den här eh, parametern också. Eh, alltså bör räntesänkningar komma närmare i tiden. Men det vill inte då Fed visa än så länge. Då. Nej, och apropå det så säger ECB eh, eller en ECB-ledamot har sagt nu under morgonen att inflationen verkar kanske inte falla tillbaka skarpt förrän ungefär 2024. Det tycker jag låter som att 2023 kommer vi inte se så mycket räntesänkningar. Eh, nej, och det var precis den bilden som Fed gav i igår kväll också. Då. Samtidigt så kan de inte eh, börja antyda för, eh, räntesänkningar i, i närtid för då kommer de få fart på börsen och det är precis motsatt effekt som de vill ha. Så de kan inte ge den där informationen som marknaden vill ha, Nej. nämligen när, när slutar den När Nej. vänder det neråt? Precis. Ingve sa dessutom i måndags att det är bättre att snabbt tvinga ner räntan än att kanske jaga ner den från baksätet. Håller du med om det? Eh, ja, alltså jaga ner räntan. Alla tvinga ner inflationen. inflationen. Alltså du kraftigt ja. höjer för att tvinga ner inflationen snarare än att sakta höja för att den ska dämpas lite långsammare. Ja, samtidigt så har vi ju en eh, laggande effekt på de här räntehöjningarna. Inflationen i Sverige påverkas inte jättemycket av vad, vad Riksbanken gör. Utan det är ju vad som händer globalt sett eh, som kommer få ner inflationen i Sverige. Så nu, snarare, Riksbanken stressar ju snarare hushållen och trycker oss snabbare in i en lågkonjunktur egentligen. Du positivt till Ingves drag. Nej, men egentligen så följer de vad alla centralbanker har gjort, att de har varit för sena på pucken. De har legat kvar och stimulerat alldeles för länge. Så det är egentligen det som är, är orsaken här. Då. Sen att man nu höjer väldigt fort, det måste de göra. De kan inte göra någonting annat för de, deras mål är att bekämpa inflationen. Du hade en tillgraf graf med dig som just visar på utflödet i europeiska aktier. För det är också något vi har pratat om långt innan räntehöjningarna började, att USA kommer gå starkare ur det här än oh, ursäkta, vad Europa kommer göra. Eh, den där ser ganska skarp ut. Ja men precis och det här är ju lite då eh, en bild som nu tog jag europeiska aktier men vi har ju även den amerikanska dollar som är väldigt starkt och egentligen vill, det jag vill visa, peka på är att marknaden ligger väldigt mycket åt ett håll. Det vill säga man, ingen vill äga europeiska aktier, alla vill ha dollar eller amerikanska aktier för den delen. Eh, ingen vill ha långa räntor heller. Men, eh, när det är på det sättet så ska man nog börja hålla koll i alla fall. Jag säger inte att det är dags att köpa Europa här och nu för det ser ganska mörkt ut. Men man ska nog börja hålla koll på det lite längre fram här. Och också räntor för den delen blir ju betydligt mer intressant nu. Det är inte bara aktier som gäller utan man kan få ganska bra avkastning på ränteplaceringar också framåt. Och någon form av vikt däremellan. Skulle det vara mest tunga aktier eller hur skulle du dela upp det? Jag tror fortfarande att aktier kommer att återhämta sig snabbare än vad vi får fallande räntor men jag tycker det är intressant att också köpa räntor på de här nivåerna. Några speciella sektorer du tänker som kan gynnas eller vad bättre i alla fall? Det som har gällt hela tiden här är ju defensiva sektorer och där får man nog också börja bli lite mer försiktig givet att de har sprungit iväg i värderingsnivå. Så då ska man också nog vara selektiv vad man köper inom hälsovård eller stapelvaror och så vidare. Då. Så inte bara köpa brett helt enkelt. Och det vi har sett också sista månaden egentligen är att sällanköpsvaror som har varit ganska hårt pressade under året faktiskt har klarat sig relativt bättre i den amerikanska marknaden i alla fall. Då.